Då så. 3.5 om krets och area. Välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom 3.5 som jag har sagt. Och om du vill hänga med så är jag i sidan 126. Och boken är Matematik grundvux delkurs 3. Okej. Om krets. Så om jag har en rektangel där, eller fyrhörning. Omkrets betyder att hur lång den här sidan adderar med den här sidan, adderar med den här sidan, adderar med den här sidan. Det är den som är omkrets. Area däremot pratar vi om, det är lite kanske svårare att förstå. Den här. Okej. Men om man är komvux, det är lätt för dig att förstå om area. Därför att du till exempel hur mycket betalar du för din lägenhet till exempel? Hur många kvadratmeter är lägenheten? Så dividerar du bara så får du per kvadratmeter hur mycket kostar det. Okay? Ja, så du ser skillnaden mellan omkrets och area. Men ska vi titta på omkretsen då? Som jag har sagt innan, då har du till exempel du har en rektangel. Då pratar du om det här är basen och det här är höjden. Så arean, omkretsen på den är, det här är också basen, det här är ett parallellogram. Höjden, så då har ju två basen adderar med två höjden. Man kan göra så här också. Basen adderar med höjden, i parentes multiplicera med 2. Det kan man göra. Och sen du har också en kvadrat. Och vi kallar ibland, inte ibland, oftast är det sidan. Så för omkretsen på den här är ju 4 stycken sidor. Därför att kvadrat, alla sidor är lika långa. Okej? Så multiplicerar man bara med 4. Ett triangel, det är exakt samma som vi har gjort. Till exempel här är triangel då. Så där är A, där är B, där är C. Så har vi A plus B plus C. Det är ju omkretsen. Okej, area nu då. Den här finns i din bok. Så area, till exempel den här figuren har 1 decimeter. Okej, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och det är också 10 här, så är också 1 decimeter. Så om man tänker på centimeter så tittar man att det här är 10 centimeter och det är ju 10 centimeter. Så om jag skulle räkna den, då 1 kvadratcentimeter decimeter är 10 gånger 10, så har vi 100 kvadratcentimeter. Men 1 decimeter är ju 100 millimeter. Det är också 100 millimeter. Så 1 kvadratdecimeter är ju 100 gånger 100, så har vi 10 000 kvadratmillimeter. Hur funkar den här nu då? Kommer du ihåg kanske vår längdenhet? Så vi har meter där, vi har centimeter, decimeter, vi har centimeter och sen vi har millimeter. Och vi har mil där, vi har kilometer där. Så om det går ditåt, då multiplicerar vi med 10. Ditåt multiplicerar med 1000. Ditåt multiplicerar med 10 igen. Multiplicerar med 10 igen. Multiplicerar med 10 igen. Och när man går tillbaka, dividerar med 10. Går tillbaka, dividerar med 10. Och sen går tillbaka, dividerar med 10. Går tillbaka. Dividera med 1000 och gå tillbaka. Dividera med 10. Det är den som vi gjorde innan. Nu ska vi titta på kvadratmeter istället.
Okay, så vi har kvadratdecimeter, kvadratcentimeter och kvadratmillimeter. Oftast använder vi också kvadratkilometer när det handlar om land, till exempel landets yta. Kom du ihåg nu att meter gånger meter är lika med kvadratmeter. Det är samma sak med decimeter multiplicerar decimeter. Det är ju kvadratdecimeter. Det är samma sak som x multiplicerar med x. Det är ju x upphöjt till 2 eller x i kvadrat. Då så. Så det betyder att om jag skulle omvandla den här, om det är 1 meter och 1 meter, det är ju 10 decimeter, 10 decimeter. Så 1 kvadratmeter är det ju 100. Så gå tillbaka där, det blir 100, multiplicera med 100 istället. Så istället att vi multiplicerar med 10, vi multiplicerar istället med 100. Detsamma här, vi dividerar med 100, dividerar med 100, dividerar med 100. Om vi går ditåt så har vi dividerat med 1 miljon. Jag skriver 10 upphöjt till 6, därför det är 1 miljon. Kanske inte så bra. Jag tar bort den. Därför du har inte gått igenom den än. Så har vi 3, 1, 2, 3. Multiplicera till och med. Inte dividera. Här är det dividera. Istället. Okej? Omvandla meter, kvadratmeter till kvadratdecimeter, så multiplicerar du det med 100. Det kvadratdecimeter till kvadratmillimeter är här. Då multiplicerar du med 10 000 istället. Därför det är 100 gånger 100. Det är 10 000. Ska vi titta nu då. Polygonens area. Alla dessa kallas vi för parallellogram. Okej, vad är det som är parallellogram? Här är det, de kallas bara den här som är parallellogram. Men parallellogram betyder att två sidor är parallella och två par av sidor är parallella. Så den här sidan och den här sidan är parallell och den här sidan och den här sidan är parallella. Men rektangel är också det. Kvadraten är också det. Rond är också det. Så hur man räknar arean på alla dessa är ju basen gånger höjden, allihopa den här. Kvadrat är väldigt speciellt därför att höjden är ju likadan med basen, så kallas man sidan gånger sidan. Men om vi skulle räkna triangel då är det här basen, det här är ju bas, och höjden är ju inte den här. Den här är inte höjden. Det ska vara rak som du ser här. Höjden ska vara 90 grader mot basen. Så här är det höjden. Och det area på den är ju basen gånger höjden dividerat med 2. Varför dividera med 2? Jo, om du ser den här är lite ljusare orange här, är att det är en hel rektangel där som jag pekar nu. Men om du tittar den här och den där, det är hälften av den där rektangel menar jag. Så den här och den här är lika stora och den här och den där är lika stora. Så det betyder att den triangel är bara hälften av hela rektangel. Det är därför att vi dividerar med 2. Nu ska vi titta på några då. Beräkna arean av triangel. Så vi ser här, höjden är ju 3. Hur vet jag att det är höjden? Och inte den här? Jo, därför det ska vara rak. Så vill man inte använda den så kan man göra en rektangel. Så ser du att det blir 3 här också. De är lika stora, 3,0 centimeter. Och arean på den är, vi har basen är 4,4. Multiplicera med 3,0 dividera med 2. Så har vi 2,2 multiplicera med 3,0. Så 6,6 kvadratcentimeter.
Kom ihåg att den här är inte basen. Det är bara den här som är basen. Det är bara den som är med i triangel som är basen. Okej. En rektangelformad gräsmatta. Jag ska rita den. Så. Okej. Här omkretsen 86. Så hela den här basen och höjden är i 86. Så omkretsen är lika med 2. B är därmed H. Okej. En av sidorna är 20 och hur stor area har gräsmattan. Okej. Så det betyder att om det är 20 här så har vi 86 där, 2. Om jag kallar x är därmed 20 då bara, så har vi 2x är därmed 40, 86 där. Så har vi minus 40 där, det är ekvation. Det är 0, så har jag 2x. Jag ska byta sidan då, så har jag 46. Dividera med 2, dividera med 2. Så har vi x är lika med 23. Så om den här är 20 och det här är 23. Och hur stor arean? Så arean är lika med basen gånger höjden. Då har vi basen är 23. Multiplicera med 20. Så har vi 46. 460 kvadratmeter. Så är det. Nästa. Jag ska bara kolla om jag har gjort rätt. En rektangelformad gräsmatta har omkretsen 86. Ja, omkretsen 86. 2x plus 20. En av dem är ju 20. En av dem. Jag vill inte benämna basen direkt därför att det visste inte jag vilken av dem som är större. Nästa. En rättvinklig triangel har sidorna. Så rättvinklig. Vad är rättvinklig då? Det betyder att det finns 90 grader. 4,5 cm, 6 cm och 7,5 cm. Rita en bild av triangel, räkna ut triangelns omkrets och area. Så har vi den här längsta är hypotenusen heter det, så det vi lägger där 7,5. Och vi lägger här 6 och vi lägger här 4,5. Och det här är centimeter allting. Då så arean på den där är ju 6 multiplicerat med 4,5 genom 2. Så har vi 3 multiplicerat med 4,5. Då har vi 5. 12, 13. 13,5 kvadratcentimeter. Omkretsen då så har vi 6 adderar med 4,5 adderar med 7,5. Så har vi 12 plus 6, det är 18 centimeter. Så omkretsen är bara längdenhet. Arean är ju areaenhet. Det är med kvadrat. Nästa. De tre figurerna har samma omkrets. Triangeln är liksidig och kvadratens area är 9 cm. Så det här är ju 9 kvadratcentimeter. Det betyder att den här är 3 och den här är 3. 3 gånger 3. Så omkretsen av kvadraten är lika med 4 multiplicerat med 3. Då har vi 12 centimeter. Så det betyder att den här också 12. Den här är också 12. Det här är den plus den är 12, så det betyder att den här är 4, den här är 4, den här är 4. Så det här är 4. Så tillsammans, vi har ju 4. 2 gånger 4 är därmed, om vi kallar den x då, plus 2x är lika med, vad blir det? 12 ska det vara. Hela är ju 12. Så vi har nu 8 är därmed 2x är lika med 12.
Så har vi minus 8. Minus 8. Så har vi 2x är lika med 4. Så har vi x är lika med 2. Så den här är 2. Och det här är 4. Här är 4. Det syns inte. Det är inte 14. Det är 4. Okej. Så arean på rektangeln är ju basen gånger höjden. Basen är ju 4. Höjden är ju 2. Så har vi 8 kvadratcentimeter. Så rektangel har mindre area än kvadraten. Då så. Nu har vi gått igenom 3.5 om krets och area. Så går du tillbaka till sidan 126 till 131 och gör uppgifterna 100 till 129. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.